Hej, det är Marie Johansson här och idag sitter jag faktiskt i våran kyrka, Dream Center Church, fast nere i Dream Store. Och jag har med mig Daniel här som filmar. Och vi ska läsa den här fantastiska boken, Utvald, som Hanna Blom har skrivit. Och jag gick igenom introduktionen där, att utvald, det var också Ester. Och det kan du gå tillbaka till i kapitel 1 där och introduktionen. Men idag går vi rakt in i kapitel 3. Och där står det så här. Tänk på vad du tänker på. Har du tänkt på det? Våra tankar påverkar våra liv betydligt mer än vad vi tror. Hur vi mår och vad vi känner är nästintill alltid ett resultat av våra tankar. Därför är det viktigt att vi reflekterar över vad vi går runt och tänker på. De flesta av oss är inte medvetna om vilka tankar som vi låter snurra fritt i vårt sinne och går därför runt med negativa och felaktiga tankar om oss själva, om Gud eller om andra människor. Varifrån kommer då negativa och destruktiva tankar? Det finns givetvis inget enkelt svar på den frågan, men en sak vet vi. Källan till negativa tankar är aldrig Gud. Vi har alla en fiende som mycket väl vet hur viktigt våra tankar är och som därför gör allt han kan för att attackera vårt sinne. Bibeln säger att han skjuter brinnande pilar mot oss i Efesierbrevet 6:16. Dessa pilar är inte fysiska utan är negativa och felaktiga tankar. Lögner som strider mot Guds ord. Vilka fienden skjuter in i vårt sinne. Tankarna är oftast inte helt osanna, utan hans listiga strategi är att använda sig av negativa omständigheter som föregår i vårt liv. Därigenom vill han få oss att tro att det vi ser, hör och upplever och inte Guds ord och luften är det som är sanningen. Låt mig ta några exempel för att förtydliga hur han arbetar. Kanske har vi länge kämpat med att förändra våra liv på något område och vi tycker att det går trögt. Direkt är fienden där och sår in tankar om att ge upp eller om att Gud inte är med oss. Vänder vi blad här. När någon vän svikit oss nyligen och vi känner oss ensamma, då tar fienden sin chans och ger oss tankar av att vi är oälskade och att ingen tycker om oss. Kanske upplever vi Guds kallelse över våra liv, men vi ser ingen väg ut i den. Direkt är vår fiende där och skjuter pilar av att vi visst inte är kallade och att vi aldrig kommer kunna uträtta något för Gud. Det spelar ingen roll vad det är vi brottas med i livet. Om det är hälsa, äktenskap, försörjning, självkänsla etc. Vår fiende vet precis när och hur han sätter in sina stötar och skickar sina brinnande pilar mot vårt sinne. Om vi inte reflekterar över vad vi går runt och tänker på och jämför det med vad Guds ord säger, blir vi lätt byte för fienden. Vilket resulterar i att vi tror på och tar emot hans tankar och ord som sanningen. Jag tror på förbön. Men jag har också lärt mig att förbön oftast inte löser problemet med negativa tankebanor. Fienden är slug och kommer definitivt fortsätta att skjuta mot våra sinnen. Främst när vi är ensamma och känner oss svaga. Det finns inget bättre sätt att förnya vårt sinne än att dagligen läsa Guds ord. Så läs din bibel. Jag ska läsa min bibel. Men det går att bli av med dessa negativa och felaktiga tankar. Fienden, han är besegrad och har ingen makt över oss, våra tankar eller vårt liv. Varje troende behöver förstå att vi har auktoritet
över vårt eget tankeliv. För att inte falla offer för alla dessa negativa tankar som vill fylla oss, behöver vi förnya våra sinnen. Och anpassa er inte efter den här världen, utan låt er förvandlas genom sinnets förnyelse så att ni kan pröva vad som är Guds vilja. Det som är gott och fullkomligt och som behagar honom, det läser vi i vår bibel i Romarbrevet 12:2. Det finns inget bättre sätt att förnya vårt sinne än att dagligen läsa Guds ord. När vi fyller oss med Guds ord tillhör vi dem som genom övning har fått sinnenas skärpa till att skilja mellan gott och ont. Det läser vi i Hebreerbrevet 5:14. Guds ord inte bara fyller oss med sanningen, utan hjälper oss också att urskilja vilka tankar som kommer ifrån Gud. Vilka tankar som är mänskliga och vilka tankar som är fiendens brinnande pilar. Ingen av oss behöver acceptera varje tanke vi vaknar med eller får under dagen, utan kan medvetet välja vilka tankar vi tillåter att få finnas i våra sinnen och därmed påverka våra liv. Någon sa, våra tankar är som fåglar. Vi kan inte välja vilka som flyger förbi, men vi kan välja vilka som får bygga bo. Du och jag behöver inte låta negativa tankar om oss själva. Gud och andra får bygga bo och förstöra våra liv och vår framtid. Låt oss därför dagligen förnya vårt sinne och våra tankar genom att fylla oss med Guds ord och tankar. Nu kommer vi till bönen. Jesus, hjälp mig att tänka på vad jag tänker på. Nu är det slut på att gå runt med negativa och destruktiva tankar. Jag förstår att det är fiendens strategi, men nu har jag avslöjat honom och vill fylla mitt sinne med Guds ord och tankar. Jag förstår att allt jag tänker och känner inte är sanningen. Jag vill att mitt sinne ska förnyas så jag kan se och förstå din vilja för mitt liv. Låt det ske. Amen. Om jag ber ut den här bönen flera gånger den här veckan. Vi går och läser de här bibelorden igen. Som hittar i Romarbrevet 12:2. Jag anpassar mig inte efter den här världen, utan låter mig förvandlas genom sinnets förnyelse, så att jag kan pröva vad som är Guds vilja, det som är gott och fullkomligt och som behagar honom. Hebreerbrevet 5:14. Genom övning har jag fått sinnena skärpta till att skilja mellan gott och ont. Vad kan vi då bearbeta när det gäller det här stycket? Fundera över vad du brukar gå och tänka på och hur du mår efter att ha tänkt negativa respektive positivt. Alltså hur du har tänkt. Skriv ner negativa tankar du ofta fastnar i och bestäm dig för, genom att leta upp och skriva ner något från Guds ord som talar om motsatsen. Att byta ut dem mot Guds högre tankar. Jag önskar dig en fortsatt underbar vecka. Och gå tillbaka till de här kapitlerna. Ha en underbar dag.